Northvolt kommer att stänga ner delar av sin batterifabrik i Skellefteå. Den gröna bubblan är på väg att spricka och miljardsubventionerade satsningar på allt från batterier till vindkraftsprojekt faller nu som dyrbara dominobrickor. Samtidigt opinionsbildar både staten och public service stenhårt för lojalitet med klimatmålen, utan att någon ifrågasätter deras genomförbarhet. Det är en kapplöpning mot klockan. Vem bär ansvaret för de havererande gröna satsningarna? Hur ser medierapporteringen om omställningsmålen egentligen ut? Och vad händer med ett samhälle där både stat och media opinionsbildar för lojalitet med omöjliga politiska ideal? Dessa frågor tar jag upp i veckans video, Den gröna bubblan. Jag har inga skattesubventioner och mitt arbete är därför helt beroende av ert frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett stort tack till alla de av er som bidrar, så att vi tillsammans kan fortsätta att påverka den svenska samhällsdebatten, även när alla tystar ner verklighetens förutsättningar. För idag talar jag nämligen om batterier, beskattning och bubblor. Häng med! Begreppet grupptänkande beskriver ett psykologiskt fenomen där människor sätter den gemensamma övertygelsen framför kritiskt tänkande. Istället undviker gruppens medlemmar att uttrycka åsikter som skulle störa deras gemensamma verklighetsuppfattning. Detta leder till att gruppen allt mer avlägsnar sig från verkligheten och fattar allt sämre beslut. Rapporteringen om den så kallade gröna omställningen bär tydliga drag av just grupptänkande, där alla som påtalat praktiska problem med omställningens prioriteringar och tidsplan har utmålats som bakåtsträvande klimatförnekare. Varken övertygelser eller lovvärda ambitioner kan dock ändra på fysikens lagar, vilket den gröna omställningens kronjuvel Northvolt just nu får erfara. Northvolt kommer att stänga ner delar av sin batterifabrik i Skellefteå och personal kommer att behöva varslas. Läget blir allt mer pressat för batteritillverkaren Northvolt som nu tvingas ta till flera besparingsåtgärder. Först nu, i 11:e timmen, börjar så redaktionerna på public service-bolagen yrvaket att diskutera om det verkligen är en jättebra idé att staten utfärdar enorma kreditgarantier till utvalda gröna högriskprojekt. Och nyhetsankaret Cecilia Gralde ställer till och med frågan om det kan röra sig om en grön bubbla. Om det nu går dåligt och Northvolt går från att bli en potentiell framgångssaga till ett skräckexempel, då tror jag att den här debatten kanske lyfter upp till den politiska nivån också, där man kanske också börjar prata om: ska vi fortsätta med gröna kreditgarantier i Northvolts fall? Den gröna omställningen har ju verkligen hyllats. Den beskrivs som otroligt viktig för Sverige och Sveriges konkurrenskraft. Samtidigt så varnas det för en grön bubbla. Graldes fråga är relevant. Men för oss som under flera år har varnat för denna utveckling känns den både senkommen och påklistrad. I synnerhet eftersom public service-bolagen i flera år har producerat vad som i princip kan betraktas som kampanjarbete för just de gröna högrisksatsningarna. Ett exempel på detta är hur Sveriges Radio för bara ett år sedan lät finansmannen Harald Mix göra reklam för sina gröna företag i det folkkära programmet Sommar i P1. Det här är Sommar i P1 med finansmannen Harald Mix om företagens roll i klimatkrisen och tekniken som inger hopp. Satsningen och bygget av H2 Green Steels supermoderna industripark är utan konkurrens
det största som har hänt Boden. Och vi är glada och laddade över att få vara med på den här spännande resan. Jag ryser lite när jag lyssnar till Claes ord och känner det tåras lite grann i ögonvrån. Det känns riktigt stort. Faktiskt det största och viktigaste jag gjort under mina 35 år som riskkapitalist. Samma år släppte Sveriges Television en timslång hyllningsdokumentär om just de gröna högriskbolagen. I norra Sverige håller 3 gröna megaprojekt på att etablera sig. Northvolt, H2 Green Steel och Hybrid. Det här är den största industrisatsningen i Sveriges historia. Som om detta inte var nog så följdes denna hyllningsdokumentär av en timslång hyllningsintervju där de gröna satsningarnas huvudmän på bästa sändningstid fick ge varandra storslagna komplimanger. Vi är på en biograf i Stockholm och vi har precis sett premiären av den gröna kapplöpningen som man kan se på SVT Play. Ni har ju inte sett den här filmen färdigklippt. Vad tyckte ni? Nej, men jag tyckte det var en väldigt bra film. Jag gillade också filmen. Jag tycker den sätter fingret på de stora möjligheterna som finns. Alltså det är ju fantastiska ledare ni är, tänker jag. Du också. Ja, vilket driv det är. Det tycker jag är det mest imponerande. Och se vilka hjärtan som bultar. Efter alla dessa hyllningar av de gröna satsningarna och deras ledare gavs Svante Axelsson, som är nationell samordnare för fossilfrihet, utrymme att inför en stjärnögd Camilla Kvartoft avfärda projektens kritiker som tröga i hjärnan. Att den här filmen, hade den gjorts 2016 och sagt så här kommer det att bli, då har man blivit totalt idiotförklarad. Och då tänker man, vad kommer att hända inom 4-5 år när vi sitter här igen? Så att vi människor är så tröga i skallen. Vi är fruktansvärt defensiva i hjärnan. Och det förhindrar ju vår förändringskraft när vi har en sån negativ tro på framtiden. Detta följdes av att LKABs vd Jan Moström inför en jublande Sveriges Television-publik avfärdade projektens kritiker som inkompetenta och okunniga. Det är väldigt många som lutar sig tillbaka på läktaren och tycker väldigt mycket. Och är det så att kunskapsnivån inte är så hög så kanske man tycker ännu mer. Men problemet är ju, vad är alternativet? Public service-bolagen valde alltså för bara 1 år sedan att inte bara okritiskt hylla de gröna högriskprojekten utan även att aktivt håna deras kritiker. Och denna helt oproblematiserade omställning ansågs aldrig kunna ske snabbt nog. Det är ganska begränsat med tid. Industrin agerar inte tillräckligt snabbt. Det är en kapplöpning mot klockan. Vill att det här ska ske mycket fortfarande än vad den befintliga industrin kan leverera. Det är att det är bråttom. Vi har kanske 10 år på oss. Det är rimligt att eftersträva god effektivitet i sitt arbete. Men att ställa orealistiska krav och sedan framställa det som lathet, egoism och ovilja när målen inte uppnås är inte bara ohederligt, det skadar även förutsättningarna för ett realistiskt och långsiktigt hållbarhetsarbete. Vi har gått från medvind för grön omställning och att det varit lätt att locka till sig kapital för den typen av satsningar, både privat och statligt, till en uppförsbacke för elektrifieringen där elbilsmarknaden viker framförallt i Europa. Ett konkret exempel på denna vårdslösa fartblindhet är att Miljöpartiet relativt nyligen krävde ett totalstopp för försäljning av bensin- och dieselbilar redan år 2025. Ni vill förbjuda nya fossildrivna bilar 2025. Varför det? Ja, men det är ju för att vi nu vet att elbilarna finns, de fungerar. Vi har ju IPCC-rapporten som är en varningssignal om att nu måste vi öka takten. Då kan vi inte fortsätta klängas fast vid gammal teknik som Moderaterna och andra partier vill.
Då kommer också utbudet av annan teknik, av elbilar, att öka på andrahandsmarknaden. Så det gör det lättare och billigare för fler att faktiskt köpa elbil också. Det här är ju också en möjlighet för Sverige som leder till batterifabriker som byggs i Norrland, som leder till att våra företag faktiskt ligger i framkant och utvecklar de nya teknikerna. Och nu kommer det ju tiotusentals gröna jobb i hållbara svenska industrier just på grund av att vi vågar ta stegen och ställa om. Miljöpartiets krav blev av förklarliga skäl aldrig verklighet. Men i februari 2023 beslutade Europaparlamentet att faktiskt förbjuda alla nya bensin- och dieselbilar till år 2035. För att bara ett par veckor senare tvärvända när det framkom att Europas stora biltillverkare betraktade det som helt omöjligt att uppnå dessa mål. Denna kostsamma ryckighet är resultatet av att politiker konsekvent ställer upp och försvarar klimatmål utan att ta hänsyn till verklighetens förutsättningar. Vi har en klimatöverenskommelse där jag har fått inte bara regeringen utan även Sverigedemokraterna att ställa sig bakom Sveriges klimatmål och också det här ESR-åtagandet. Ett exempel på klimatmålens bristande verklighetsförankring är hur vindkraft länge har framställts som både billigast, snabbast och som det viktigaste alternativet för att lösa Sveriges energiproblem. Billigt! Snabbast. Klimatsmart teknik. Då är det att bygga mer vind framförallt. Och det finns bara ett nu som kan leverera, det är vindkraft. Samtidigt stoppade nyligen Vattenfall den ambitiösa havsbaserade vindkraftsatsningen Kriegers Flak eftersom den inte är lönsam när staten inte längre står för de extremt stora nätanslutningskostnaderna. Tanken var att vindkraftssatsningen Kriegers Flak skulle ge det elfattiga Sydsverige mer egenproducerad el. Planerandet det har pågått från och till i över 20 år, men i veckan så kom Vattenfalls besked. Hela den här satsningen pausas. Skälet till att den nu pausas förklarar Vattenfall så här. Det är helt enkelt inte lönsamt att bygga. Den allra viktigaste förklaringen är att den nuvarande regeringen beslutat att inte bekosta elledningarna ut till havs. Att Vattenfall pausar denna havsbaserade vindkraftssatsning på grund av bristande lönsamhet framställs av omställningsekonomins företrädare som en katastrof eftersom södra Sverige har det sämsta effektläget i hela Europa. Ja, men hela SE4 som är längst ner i söder har vi ju redan jättestora problem för att kärnkraften, vår viktiga baskraft, har försvunnit över årens lopp. Skånes kärnkraft har dock inte bara mystiskt försvunnit utan har aktivt lagts ner av bland annat just det Centerparti som nu anser det oansvarigt att inte ge vindkraften miljardsubventioner. Att dra undan mattan för det som skulle kunna installeras nu, det är ju inte att ta ansvar framåt. Vi skulle kunna underlätta för fler havsbaserade vindkraftparker för att få energiproduktion nu. Man måste kunna svara på hur ska man få mer effekt, hur ska man få mer baskraft. Bush invändning är korrekt. För fler vindkraftverk kan nämligen inte lösa södra Sveriges effektbrist. Detta beror på att södra Sverige redan har installerad överkapacitet på 1400 megawattimmar när det blåser. När det inte blåser har södra Sverige däremot en effektbrist på ungefär 3000 megawattimmar. Detta kan inte påverkas av att installera fler vindkraftverk. Eftersom 10 000 stillastående vindkraftverk genererar exakt lika mycket energi som ett enda stillastående vindkraftverk, nämligen 0 megawattimmar. Denna helt grundläggande förutsättning viftar sedan samma Centerparti som la ner Skånes kärnkraft bort med hänvisning till att man inte bör trassla in sig i fysikens lagar. Ja, men vi kan trassla in oss i fysikens lagar väldigt mycket. Nej, man måste inte trassla in sig, man måste förstå fakta. En taget. Näringslivet, de boende i de här områdena, teknikföretagen lyfter ju samma bekymmer hela tiden. Trots att fysikens trassliga lagar av någon osolidarisk anledning vägrar foga sig efter Centerpartiets överlägsna politik så uppmålas ändå bristen på vindkraftssubventioner som det stora problemet. Om man utgår från uppgifter som Aftonbladet säger sig ha tagit del av så skulle det kunna handla om flera miljarder
Hur kan du vara säker på att det är en bra affär? Anslutningarna är ju grundläggande infrastruktur. Här finns det möjlighet att få stora mängder förnybar energi i närtid. För det är ju det som industrin behöver. Att stå för anslutningen, att bygga ut stamnätet även till havs, det ser vi som en självklarhet. Här skulle Sveriges Televisions reporter ha kunnat fråga oppositionen med vilken tidsram, med vilken kostnad och till vilken nytta som dessa subventionerade nätanslutningar skulle kunna genomföras. Men istället väljer man att pressa regeringens företrädare på om de inte kan tänkas ändra sig och trots allt subventionera vindkraften. Det här beslutet att staten inte ska ta kostnaden för kablarna till havs, är det någonting som ni står fast vid eller kan det komma att ändras beroende på vad Vattenfall säger om andra projekt till exempel? Samtidigt visar Svenska kraftnäts senaste nätutvecklingsrapport med närmast övertydlig syrlighet att inte heller dessa storskaliga nätanslutningar är fysiskt genomförbara i närtid. Under åren 2000 till 2020 byggde Svenska kraftnät 60 mil transmissionsnät. Nu ska vi under lika många år bygga uppemot 700 mil transmissionsnät. Parallellt med denna omöjliga tidsplan är den svenska industrin tvingad att elektrifieras inom ett drygt decennium om EUs utsläppsrätter fasas ut som planerat. Något som Svenska kraftnät varnar för med orden: modellresultaten visar att flexibilitet är helt nödvändigt för ett fungerande kraftsystem där väderberoende elproduktion kommer att stå för stora delar av elproduktionen. Analyserna av effekttillräckligheten i Sverige visar att en ökad elförbrukning utan betydande volymer i flexibilitet i kraftsystemet kan ge stora risker för effektbrist redan till år 2035. Särskilt när den ökande elförbrukningen kombineras med en stor utbyggnad av väderberoende elproduktion. Situationen blir, utan betydande volymflexibilitet, ohållbar för år 2045 med ett stort antal timmar med effektbrist i de flesta scenarierna. Sammantaget kräver alltså politiker miljardsubventioner av energislag som inte kan leverera el på ett förutsägbart sätt, samtidigt som hela industrin ska göras beroende av just denna oförutsägbara energi och uppmanas därför till flexibilitet för att situationen inte ska bli ohållbar. Man bör notera att ordet flexibilitet i detta sammanhang alltså är ett kodord för att industrin ska stänga ner sin produktion när det inte blåser. Som jämförelse kan konstateras att Tysklands avvecklade kärnkraft nu beskrivs som fullständig galenskap, vilken beräknas ha kostat osannolika 13 608 miljarder kronor. Och där man nu kräver att just företagen ska ta smällen och sänka sin produktion till vad det oplanerbara energisystemet nu mäktar med. Allt detta visar att den gröna omställningens tidsplan är en teknisk, politisk och ekonomisk fantasi. Men i enlighet med grupptänkandets logik vill varken medier eller politiker kännas vid detta. Istället fortsätter man att med näbbar och klor försöka övertyga det svenska folket om att den lagda omställningsplanen är både genomförbar, nödvändig och en moralisk plikt. Idag presenterar vi ytterligare förslag för att genomföra en ambitiös och effektiv klimatpolitik där utbyggnaden av fossilfri elproduktion är den enskilt viktigaste åtgärden för att Sverige ska nå sina klimatmål. På kommunal nivå stoppas i stort sett alla vindkraftsansökningar eftersom ingen vill bo intill ett vindkraftverk och därigenom få sin bostads värde utplånat. För även om stödet för vindkraften ännu är teoretiskt högt så innebär de nekade ansökningarna ett praktiskt underkännande av vindkraften i Sverige. Istället för att i demokratisk ordning spegla detta vindkraftsmotstånd så väljer public service konsekvent att förlöjliga det faktum att medborgarna helt enkelt tackar nej till vindkraft.
Det är fult, det blinkar, det låter eller brummar. Några menar att det finns också rykten och osanna påståenden om vindkraften som inte riktigt stämmer. Men många politiker lyssnar på oron. Är folk för gnälliga som säger nej? Inte heller från politiskt håll respekterar man att folket faktiskt tackar nej till vindkraft. Istället använder man just nu medborgarnas egna skattemedel till opinionsbildning för att, som man säger, skapa acceptans för vindkraften. Och detta genom att helt enkelt muta kommunerna. Kommuner med vindkraftverk kommer från och med nästa år att kunna få ekonomisk ersättning från staten. Ja, det meddelade regeringen idag. Ett av hindren mot utbyggnaden av vindkraften är bristen på acceptans av lokalbefolkningen. Acceptansen har minskat och det lokala motståndet har ökat. Och det vill vi nu ändra på. Inga medier reagerar nu på det olämpliga i att regeringen alltså öppet använder skattemedel till opinionsbildning för att befolkningen ska lära sig tolerera den politik som regeringen själv vill föra. Som jämförelse skulle man kunna föreställa sig de mediala reaktionerna om en sverigedemokratisk framtida regering hade börjat muta kommuner för att öka acceptansen av nationalistiska värderingar. Även högerns påverkansorganisation Svenskt Näringsliv, som inte har några som helst problem med att deras höga företrädare äger de bolag som de själva lobbar för, applåderar nu att staten opinionsbildar för vindkraft. Parallellt med all denna opinionsbildning för vindkraft så fortsätter även public service-bolagen träget att producera kampanjmaterial till den gröna omställningens försvar. Ett konkret exempel på detta är hur den nya serien Klimathoppet medvetet har designats för att motverka den nyhetströtthet som Sveriges Television upplever att tittarna har utvecklat gentemot deras klimatrapportering. I Europaparlamentet har man tagit fram ett av världens mest ambitiösa klimatpaket. Och avgörande för omställningen är tillgången till fossilfri energi. Här är en massa vindkraftverk. Och det är inte de första vi har sett när vi åkt genom Tyskland. During winter time, do you get enough electricity from this? Not enough. We have to pull something from the grid, but actually is way less than normal building we use. Men sen har vi också våran vedspis som gör också en väldigt bra grundvärme, att värmer upp mer husväggar och sånt. Med peppiga klipp och poppig grafik så hoppas Sveriges Television att kunna påverka medborgarna till att sluta upp kring politikernas omöjliga klimatmål. 17% kommer från förnybara källor som sol, vind och vatten. 13% kommer från kärnkraft. Och 70% kommer från fossila bränslen, kol, olja och naturgas. Så EU har lite att göra. Sveriges Televisions uppsåt må vara behjärtansvärt. Men det är faktiskt även helt bakvänt eftersom public service uppdrag inte är att få befolkningen att göra som politiker vill, utan att värna folkets intressen mot den politiska makten. För det finns ingenting alls som stoppar public service från att för folkets bästa kritiskt granska klimatmålens praktiska genomförbarhet, istället för att försöka fostra befolkningen till lojalitet med omöjliga politiska visioner. Jag säger inte att dessa politiker och statsmedier uppsåtligen försöker manipulera befolkningen. Men jag kan som erfaren företagsledare konstatera att klimatmålen aldrig kommer att uppnås i sin nuvarande form. Och den som påstår att detta skulle vara möjligt är antingen okunnig eller ohederlig. För det kommer inte att bli några gröna batterier från Northvolt. Det kommer inte att bli något grönt stål från H2 Green Steel. Och om 10 år så kommer politiker att dividera om vem som egentligen bär ansvaret för att sanera svensk skogsmark från havererade vindkraftverk. Detta innebär inte att hållbarhetsarbete i sig skulle vara omöjligt. Bara att det kommer att kräva mer tid och mindre grandiosa politiska drömmar. För att kompensera för den politiskt borttvingade kärnkraften
kommer Sverige att tvingas anlägga LNG-hamnar och bygga tillfälliga naturgaskraftverk i anslutning till de platser där ny kärnkraft så småningom kommer att byggas. Ju förr folk accepterar detta och släpper den kreditdopade gröna panikpolitiken, dess bättre för såväl folk som klimat. För inte ens det starkaste grupptänkandet i världen kan förändra verklighetens förutsättningar och slutar därför ofta i kollektiv tragedi. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag företräder en hållbar och sansad omställning. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.